Hej vänner, jag står här med Fiona och har fått en fråga från en av er angående att duscha en häst med en häst som är svårduschad. Och nu är det sån lite tur i oturen att vi har den lilla tjejen här som har svårt för att bli duschad. Så då kunde jag liksom slå lite flugor med smäll, så ni ser hon är lite svettig. Vi har varit ute och tränat, hon har sprungit, det är varmt idag och sånt, så det är en perfekt dag för att bli tvättad och kylad ner lite. Och det är ett riktigt bra tips kan man säga, om du har en häst som har svårt för att bli duschad, så är det faktiskt en bra idé att ta en riktigt varm dag, ha hästen ut och springa så hon blir svettig och blir riktigt varm, för så kommer hon lättare att tycka om att det är avsvalkande och trevligt med den här. Sen har jag en sån här pistol, vilket gör det så mycket lättare också. Man kan göra det utan, men det gör det lättare att jag kan sätta på den och av den som jag vill. Jag kan även reglera lite olika sätt att vatten ska komma ut på. Så det är bara att sätta igång. Det jag gör är att jag ska först och främst hjälpa henne till att förstå det bara vatten. För det andra så ska vi hjälpa henne till att slappna av. Och det görs absolut bäst genom att det är henne som väljer att slappna av. Det är henne som väljer att förstå vad allt det här betyder. Så det vi gör är att vi startar regnet. Och så kan ni se redan här är hon tveksam. Och då kan vi göra massor med olika grejer. Man kan köra lite fram och tillbaka och sånt. Och det är jättebra. Nu har jag duschat henne en gång så jag vet hur hon kommer att göra. Och det betyder, hon vet också vad det här betyder. Så kommer hon först att känna den och att det påminner lite om sist. Då kommer hon lättare att välja att stå stilla. Som ni ser så har hon lite svårt för det, särskilt med sina fötter. Det är för att hon har generellt problem med sina fötter. Det ser ni verkligen när vi börjar närma oss bakbenen. Så där tog hon liksom ett steg framåt. Det var kanske inte jättemedvetet, men hon tog liksom ett steg in i vattnet och ställde sig lite. Och det var nog till att jag säger okej, vi testar stanna där ett tag och så kan vi börja om. Så som du också kan se så smyger jag liksom inte vattnet på eller något. Jag försöker att göra det så att hon får lov att känna vattnet stort sett direkt. Jag tar det inte bara direkt på henne utan det kommer liksom så här nere ifrån och upp. Men det som jag vill det är att hon ska få möjligheten att hantera det. Så om jag bara kör det här liksom här framme, ja det är också bra. Det är det sakta sättet att göra det på, så lär hon att hantera det. Både ljud och syn och allt sånt på det här. Men det lär henne inte riktigt att hantera vattnet på sig. Och som jag ser, där är inte det. Alltså, hon är ju skeptisk, men nu är hon lite uppe i varv. Så här. Det är bättre att lära hästen att hantera vattnet på sig. Och vad hon ska göra i en sån situation. När vattnet kommer på henne. Med alla känningar och sånt. Då väntar jag bara på att hon visa lite mera där, accept av det. Det är liksom som hon gjorde där. Och det är första början. Så som ni också kan se så handlar det här inte om att få av svetten. Utan det handlar om att lära henne acceptera situationen med vattnet här. Hon får jättegärna gå runt. Hon får jättegärna flytta på sig om hon känner hon behöver det. Så jag kan be henne gå lite mot mig och samtidigt också lite mot vattnet. Så hon får något annat att tänka på än bara vattnet. Och så står vi här och så väntar vi lite. Där kom det någonting. Där kom ner med huvudet och sånt. Det är så vi hjälper hästen till att förstå vad det är som gäller och vad som är ett smart beslut att ta i en sån situation. Det är alltid, avslappning är alltid ett smart beslut. Kontakt, alltså närvaro och uppmärksamhet och sånt är alltid ett bra beslut i en sån situation.
Och här då kan det vara närvaro i kontakt med själva uppgiften att stå stilla och stå kvar samt avslappning. Så länge hon är spänd så håller jag bara vattnet kvar där. Men när hon visar lite mer avslappning. Det här är jättebra, visar lite nyfikenhet. Superbra. Då tar jag av det. Och byta sidan. Så när vi har kommit till den punkten att jag till exempel, jag kan ta vattnet på henne utan hon liksom börjar gå runt och utan hon spänner sig, då vet vi att vi har kommit mer till accept. Då har vi kommit mer till en äkta avslappning i situationen. Så hon har lite svårt för det. Och jag gör ingenting för att få henne till att stå stilla. Jag vill att hon ska välja att stå stilla. Det enda jag gör här är ifall hon går runt om mig, om hon kommer väldigt nära, så säger avstånd till mig. Det är inget konstruktivt i att hon går igenom mig och mitt personliga space. Så nu testar jag benen lite, eftersom hon är lite mer avslappnad där. Så testar jag benen. Försök stå kvar i situationen. Jag gör det bästa, men försök åtminstone att stå kvar i situationen. Så hon successivt, steg för steg, lär sig bättre och bättre hanteringssätt här. Så jag testar stå kvar där bara. Testa att stå kvar där bak. Testa att stå kvar. Det har också lite att göra med, som ni kan se, så tittar hon bort nu. Hon tittar på andra saker. Vilket är hennes generella utmaning. Det är uppmärksamhet och kontakt till oss. Så då ber jag henne om att göra en sak, bara för att komma tillbaka hit, bli mer närvarande. Byta till den andra sidan utan att stoppa. Det är bra lite sätt för vår del att slappna av mer när vi gör detta här. Det är att föreställa sig att det här är en lång borsta som jag då smekar hästen med. Alltså vattnet, vattenstrålen är en lång borsta som jag smekar henne med. Då har vi oftast en liten annan attityd när vi ska smeka än om vi tänker att åh nej, hon gillar inte att bli duschad, så då är vi spända och förmedlar vi liksom fel energi i det också. Den sista grejen vi kan göra innan vi avslutar för nu, det är att verkligen hjälpa hästen till att acceptera situationen. Och det jag gör, det jag kallar en lokal regnskur. Så jag tar den här. Och så tar jag den liksom upp. Nu står jag i vägen för vinden, så jag vänder lite här. Så inte jag får all vattnet på mig. Här. Så en lokal regnskura. Så jag lägger vatten direkt i huvudet. Ska vi ha inne till om vi kan be henne backa här. Det vi önskar. Vi går lite bakåt här. Det är att hon ska lära sig att lösa den här situationen genom att antingen backa undan för det. Eller stå stilla och sänka huvudet.
där. Så fort du går framåt så säger jag hit. Det är bättre att du går bakåt. Eftersom vi kan se på henne när hon sänker huvudet, då tänker hon framåt. Då är det inte en eftergift från hennes sida. Då är det inte liksom ett, okej, jag accepterar, jag ska nog stå här i regnet resten av livet. Steg bakåt för att komma bort från det. Och då vill vi gärna säga att det var egentligen det enda vi ville. För att vi ville att hon ska börja tänka åt det hållet istället för bara att tänka fram. Backa henne lite. Och så testar vi grejen igen. Lös problemet, baby! Och det är såklart viktigt att vi inte omedvetet försöker att trycka hästen bakåt. Det vi kan göra, om vi ska, jag har gjort det här, men det vi kan göra det är att lära henne liksom mönstret, så vi ber henne backa och så kommer hon ur vattnet, kan du se? Så kommer hon bort från vattnet. Och det är så vi sätter in tanken i hennes huvud, att hon kan göra det. Jag har gjort det. Jag gjorde det också idag här. Väldigt, väldigt kort. Men helst ska det gärna vara så att jag sätter vattnet här. Och hon väljer antingen att backa undan för det. Oh, det var nära. Det var nära. Eller liksom sänka huvudet och bara stå. Och där. Kan ni se? Där gick hon bakåt. Och så blev det liksom, det var det enda jag ville. Så det var lite tips till dig om vad du kan göra för att hjälpa din häst att klara av duschen. Som ni kan se, höra och även känna. Så behöver hon lite mera för att verkligen bli helt avslappnad. Men det här är en bra första början som en träning. Och hon har också fått känslan av att det är lite svalkande. Sen så ska vi jobba mycket mer med hennes ben sen också i vattnet. Och jag vill bara säga att två saker som är viktiga. När du gör det här med huvudet, då ska du gärna ha ett sånt mjukt brus kan man säga på vattnet.
så det inte blir en hård stråle och du kommer in i munnen och allt sånt. Men när det blir liksom typ som regn, för så blir det lättare för hästen att hantera det, så blir det inte obehagligt som så. Så är det bara besvärligt. Den andra grejen är också att när du ska använda så mycket vatten som jag har använt här i de här tider där vi har lite vattenbrist, så gör det någonstans där vattnet kan tränga ner i jorden igen. Eller som behöver vattnas i gräsmattan. Så vi inte gör det i ett spolspil så där vattnet bara försvinner bort. Utan så det har lite dubbel nytta. Kan vara en bra grej att göra. Om inte du har ett spolspil som en sån vattentank som du kan använda till att vattna dina blommor med och sånt sen. Då är du såklart välkommen till att göra det. Men då är man lite klimattänkande samtidigt med att man hjälper sina hästar till att slappna av. Så en liten video. Hoppas du tyckte om det. Skriv gärna om du har frågor. Har lite flera idéer, eller inte idéer, men frågor kring just det här med att duscha och den här formen av hjälp till hästen. Så skriv det i kommentarerna. Annars så hoppas jag att vi syns någon gång där ute.